Så där. Då ska jag bestämma avståndet mellan de här två punkterna. och Till min hjälp har jag avståndsformeln. Så det jag bestämmer först är vilken punkt som är punkt 1 och vilken är punkt 2. Jag kan låta det här vara punkt 2 och det här vara punkt 1. Så avståndet mellan de där två är då kvadratroten ur. Och sen är det x-värdet i, i punkten 2 enligt avståndsformeln. Så det är 56 minus x-värdet i punkten 1 som är minus 21 Så där, i kvadrat. Plus y-värdet i punkten 2 som är 24. Minus y-värdet i punkten 1 då, som är minus 12, minus 12 i kvadrat. Sådär. Och sen då så tar vi och beräknar det här. Det här kan vi då antingen beräkna på en enda gång. Som en beräkning. Eller så kan man ju alltid slå ut vad de här parenteserna är för någonting. Och här är då 56. Sen minus minus. Det blir plus och 21. Det blir 77 i kvadrat. Plus 24 minus minus. Det blir plus 24 plus 12. Det är 36 i kvadrat. Sådär. Och sen kan vi slå det där då. Vad det blir. Vi kan slå 77 i kvadrat. Plus 36 i kvadrat. Sådär. Så får jag kvadratroten ur 7225. Och sen slår jag kvadratroten ur det. 7225. Och det får jag till 85. Och så sen eftersom det här är ett avstånd så har jag någon enhet och eftersom jag inte vet vad det är för någonting så skriver jag LE längdenheter. Så svar Avståndet är 85 längdenheter.